Hej hej och välkommen till Mr. Felle Twice. Idag blir det Let's Play. Jag sitter på X-Play, men idag har vi med oss... Slutby! Ja! Woohoo! Och jag tänkte att vi skulle... Ja, vad vill du göra idag? Jag ska nu göra färdigt mitt buddhisthus. Ja, och det här är hans buddhisthus och det här är mitt riktigt fulla hus. Som jag... Ja. Vi får se hur det blir sen, senare. Men, ska du gå trä? Jag ska det. Och om ni missade ett förra avsnitt som var när vi spelade en HG och blev fett riktade, så får ni gärna kolla in det. Så låt det vara med där också. Ja. Japp. Och där... Ja, jag tänker, vi blev helt riktade. Förlora varenda. Ja, det 22. gick helt skit. Och sen så gick renderingen där åt helvete. Ja, man skulle egentligen spola framåt, men det Ja, funkar inte. det gick inte att timna upp så. Och just nu håller jag på att riva ner mitt hus för det blir väldigt fult. Men du kan fortsätta med ditt hus. Jag Du behöver inte vill så bara. här irritera mig. Ja, jag går till. Jag måste Ja. hämta lite. Men sen så behöver vi vidare ägg också, så vi behöver gå in till resursvärlden och fixa lite mineraler. Jag ska faktiskt dit nu. Japp. Jag Försöka ska hugga samman fixa mer. såna här Hugga samman röda block fem mattor. gånger. Ja. Alltså jag hugger typ samma block fem gånger nu. Så ja, nu funkar det bättre. Ja, och om ni vill ha mer XP-avsnitt så får ni gärna skriva i chatten. Och sorry för att jag inte gör något i den här, knappt något i den här videon, men det är för att jag behöver bli av med det här huset snart som möjligt. Det Jag tar inte tycker det så är lång tid. väldigt fult. Jag kör med Fish Snipe eller Axe. Och om ni inte så förra avsnittet av X-Play. X-Play så får ni så kan ni så lägger jag den i beskrivningen om ni vill kolla på den. Väldigt laggig men ja. Nej, kolla inte på den förresten, kolla inte på den. Den är väldigt dålig kvalitet på. Och laggar väldigt mycket. Skit, jag kollar på den. Och ni får gärna slänga in en tumme upp på den här videon. Och subscribe för det skulle hjälpa mig en hel del. Och så får ni gärna... Och om ni subscriber, då har ni chansen att få min giveaway som ska när jag får 15 subscribers. För det är ganska stort för mig just nu. Nu när jag är nybörjare på YouTube. Och ja, här har det helt schysst, är rätt så schysst att få 15 subscribers. Ja, jag vet att det låter väldigt lite för er, men för mig låter det ganska mycket. Och det muntrar upp mig väldigt mycket till att göra videos. Hittar du något där ute eller? Hur gör man matte? Det är tre stycken Det är två stycken. wool. Det är två stycken. Det är två stycken. Hur många får man? Tre. Nice. Så det blir ungefär två på tre. Hittar såna röda rosor Hur lång är och... min mark? Okej, här är mark. Ah, shit, då måste jag ha mycket större. Jag tänkte att jag skulle göra ett stylehus. Om ni Vad är kollar... det? Stylehus, alltså modernt hus ska jag göra. Vad har du högt? Ha? Wool. Eller ull. Ja, högt wool. Ja, kör. Kyrbiken. Kör bacon. Stolpe har ingen kanal. Men han kommer vara med mycket av mina videos. Hoppas det kommer bli roligt. Och om ni vill att vi ska köra moddat Minecraft så får ni gärna skriva det i kommentarerna.
För jag skulle gärna vilja att spela in det. Eller så kommer det bli någon specialvideo. Får se. Typ Crazy Craft. Ja, eller något liknande. Men det får ni skriva i beskrivningen då. Eller det får ni skriva i chatten. I så fall, om ni vill ha det. Jag fick det precis. Det här golvet kan du ha kvar. Jag tänkte. Tänkte att jag skulle ha precis en här. Kan jag bygga på det här? Ja, det kan jag. Bra. Och så lagade stolle. Har du mat? Nej, du kan gå ner här och kolla. Och det här gjorde vi inte i förra avsnittet, utan vi gjorde det... Alltså. Det vi avsnitt som pajade eller? Ja, det som det var ett avsnitt som kraschade. Ja. Okej, det går alltså inte ha så på den här servern. Vadå? Du kan inte ta två carrots bredvid varandra. Två carrots? Nej, du kan ta något in the carrots. Vart är din carrot då? Här är två. Kolla här, här är kolla. Två carrots. Kolla här. Där, där. Så dumt. Jag tar dem här då. Eller ja, det kanske måste vara ljus. Jaha. 1.8 like it. Ja, det måste det. Oh, nice. Du kunde säga det. Vad fick du här fram? Oops. Så det var lite emotigt. Okej, nice. Då har vi lärt oss det. Det är bra. Det är mycket bra. Mycket bra, mycket bra. Inte bra, inte var bra. Jag ska gå och fixa till mig. Och ibland kommer vi ha gäster på den här kanalen. Det är för mörkt. Det är för mörkt här inne. Ja, om ni vill vara en gäst så bara adda mig på Skype. Mitt Skype står nere i beskrivningen. Så kan man köra vad heter det? CSGO eller... GTA Minecraft eller Minecraft, ja. Eller ja. Vad är det ni vill spela med mig? Jag har också Clash of Clans om någon någonsin skulle vilja spela det med mig. Kan man spela det med varandra? Klart. Ja, just det. Kör du det? Nej, det gör jag inte, men om någon skulle vilja spela med mig så kör, kör. Och då kanske till och med att lägga, eller släppa mig, skulle kunna vara med. Om man skulle vilja kanske. Ja. Shit, vad det laggar här. Ja, här lägger ingenting. Jag är i research. Är det? Nej. Så. Funkar det fortfarande? Nej, det är det inte. Okej. Okej, jag får också dra till resursvärden. /xplay. Och ja, förresten, det här är Xplay-serven. Ni som inte har listat ut den. Och om ni kan någon bra server så skriv gärna den i kommentarerna. För jag behöver så många servrar som möjligt. Eller inte så många servrar som möjligt, men så bra server som möjligt. Så man kan ha så lång Let's Play eller Hunger Games eller Survival Games på. Och så kan ni inventera alm så långt. Ja just det, och, men då får ni inva både mig och Stolt B. Ja. Så kan vi kolla runt, för vi kommer inte griffa den. Nej, vi griffar exakt ingenting. Och alla av de rams vi blir inbjudna på kommer vi recorda. Så inget blir griffat eller förstört. Nej. Och då kommer vi nog oftast kolla på realmsen eller bygga något vackert hus. Eller ha Let's Play där. Let's Play där. Ja, om vi får ja, det. Ja, men om du har kollat på DDG. De har också så. Men det är deras realm, va? Ja. Mm. Just det, jag behöver sten, ja. Just det, Iron Pickaxe. Det är 11. Det är 55. Vad behöver jag mer? Kol behöver jag. Så let's make this. Jag har inga torches, kan du komma hit? Jag? Ja, vem annars? Oh, nice, inte en grotta. Jag kan hämta lite då, hämta lite. Sorry, jag har inte sett det avsnittet. Det är lite... Vänta lite då, för jag kommer med torches. Jag måste bara kolla om jag har light level 100 eller bäst på.
Var liksom så... Eller om ni kan ha några bra resource packs som jag kan använda, så ni kan också skriva det i kommentarerna. Vi har inga torches. Nej, men aha, bränn lite kol och jag kör kol. Visst är det trevligt här? Okej. Ja, jag fick en bilbo. Mm. Men jag kommer nu då. Ja. TPA. Jag behöver kolla en sak. Jag behöver kolla. Jag har kol. Det behöver riktigt mycket. Jag tror nästan att jag bara behöver kol. Så. Ja, har jag skrivit mig. För jag går inte på chatt. Ja, men jag. Tackar. Jag går inte och lyser upp lite. Ja. Nej, du kan också inte kolla. Jag vet inte, så bara lyser upp så de ser också någon som kollar. Jipp. Jag behöver massa cobblestone. Så. Har du mat med dig? Jag har... Jo, jag har två stycken kuckor, någonting. Kuckor, mutton. Kukt, mutton. Mutton. Kan jag få en, för jag har två hunger. Craft a bench. Japp, kom. Men... Jävla mycket material på mig. Jag har på mig ett helt hus. Ha! Ett helt hus. Vad fan? Ah, nej. Tack, jag tar tillbaka. Så. En. Okej, så. Så får jag en. Det har vi bara två. Ja. Men vad gör du? Bygg ditt egna hobbithål. Hobbithål? Ja. Jag bygger lite vid sidan här. Ja, lite vid sidan. Lagom vid sidan, alltså. Jag kan lysa upp. Mysigt. Vad gör du? Nej, vi har mysigt. Jag heter Iron. Bra, vi... My own Iron. Jag är really nidigt. Oj, jävla lag spike. Så. Och om ni inte gillar att se oss mina, så fortsätt. Men det här går ju... Ja, det här där går ganska fort ändå. Vad ska du göra? Ja, ingenting. F3... Åh, nice, vi gör nu alfa redan. Men vet du, om ni vill se mer XP, så tumma upp! Nu, idag, på rea. På rea. Men ja, vad mycket kan vi säga? Fint väder då. Ja. Nej, det blåser inte så mycket ute. Jo, det är fint väder här. Nej, det. Jo. Nej. Men jag lever faktiskt i norra Australien då, och du lever liksom i där borta i Skåne, så. Har du pickaxe? Inte så bra. Ja. Jag kör iron, lite. Det är nice. Och ett tips för ni som vill börja med Minecraft eller med YouTube är att skaffa ett bra inspelningsprogram. Och man ska recorda också. Ja, recorda är bra också. Om du ska starta en YouTube-kanal, så är det bra att recorda. Mm. Inte vara inaktiv, inte bra. Eller är det den hårda vägen? Vi startar YouTube-kanal och inte några videos. Va? 1 million subscribers. I got no videos. Roski. Och om ni vill ha någon Q&A på min kanal, så ställ frågor nere i kommentarerna. Snälla, jag ber er. Och... Jag heter Lapis. Är det bra? Ja, det är det.
Men vet du, jag har iron pickaxe. Jag kan hugga. Jag kan hugga med lapis. Med sten. Okej. Okay. Men... jag tror att jag ska gå tillbaka snart faktiskt. Till... Jag har ingen pickaxe kvar, så jag ska göra det. Japp, jag ska bara hugga lite. Är portalen lugn? Jag gör det. Okej, okay, nice. Så... om ni som undrar över det IP:n till den här servern så kan jag lägga den i beskrivningen. Oj, så är det för F3. Och ni har 1000 subs så kommer jag visa in real face. Kommer jag då. Men det är planer som jag inte har bestämt samtidigt. Men som sagt innan så vid 15 subscribers kommer jag göra en giveaway på något, alltså sticker, key eller något annat trevligt. Ja, på Cisco. Ja, på Cisco, ja. Eller och, direkt av Steam ska man ju ta någon. Här kanske, om ni vill ha någon giveaway så kan man ju ge typ några diamonds typ. Ja, det har 5, vi också. 10. Ja. Jag har med sådana saker. Eller så kan ni... men vad har du gjort? Vadå? Du tog till förnissen. Nej. Ja, där. Nej. Jag behöver också. Ha. Ja, men jag håller på att smälta mitt... ja, jag ska göra mitt hus. Okej, här har okej, vi behöver mer förnissen. Ska du bygga med sån här? Ja, ska. Det blir snyggt. Nej, det blir snyggt när det är vinkällaren. Och så tar förnissen. Okej, vi har det här som... så länge. Okay, jag är inte klar. Jag ska ta tak och så. Typ en... har vi mer kol? Trevlig kol. Så... damn. Hur är du? Så... det här blir fint. Det blir fint, ja. Men... så länge så är det fint. Eller ska jag bygga ett berg och bygga mig på? Jag kan då, va? Bygga ett berg. Ja. Sen bygga ett... jag kan alltid... sten, så... iron, så... okej, vad ska jag kalla det här avsnittet? Det blir ett bygg... nej, det blir ett byggavsnitt. Det blir vad ska jag kalla det här? Vi kan kalla det ett... random avsnitt kan det vara. Det är ett random avsnitt. Ja. Jag kan det är resursavsnitt. Ja, resursavsnitt kan jag kalla det. Det är nice. Och ni som kollar på det här lär redan veta vad det heter. Ja. Det lär vara det första avsnitt. Ja. Bygg på ditt eget hus. Kvinna. Kvinna? Varför ska jag fly? Till ett eget land. Nej, men så tar min som slut. Snälla. Jag ska hämta... Dang. Wool. And sight, är det snyggt? Har du... jag behöver en ull. Enda liten ful ull. Okej, det där var riktigt fult faktiskt. Vadå? Ja, när du bygger... right. Det var riktigt fult. Det blir mycket öm i detta avsnittet. Det blir ett ömt avsnitt. Det var rörligt. Men hashtag bäst humor. Hashtag bäst humor, ja. Men som sagt, om ni vill ha mer sån här avsnitt så är det bara tummen upp. .se. Nu, nej. Idag, beställ här på internet. Om ni inte vet vad internet är så borde ni söka upp. Det är problem. Kan vara ganska farligt. Kollar. Och om ni undrar vad jag gör nu så är det mitt golv jag ska ha till mitt hus. Oh, jag har kastat ett ägg som jag fick. Så fick jag en kyckling. Lag.
men vi behöver äggen. Varför då? Ha? Äggen syns på någon mobster. Ja, men det är peaceful säkert. Easy då. Smartass. Men det är du ju här med Thomas. Jag lovar att de har gjort något fel. Men det skulle vara easy, det skulle vara slimes. Ja. Om inte den spånar i mig. Okej. Vad vet jag? Du vet ingenting. What you say? Okej. Vänta. Jag behöver hitta ett, två, vet inte. Men det är lite så. Jag älskar lagget alltså, jag älskar lagget. Jag ställer alla typ 500 stycken gutorna. Var går min tomtgräns ut nu? Hur lång tid det har gått? Det kan jag kolla. Det har gått 21 minuter så avsnittet är slut nu, tyvärr. Ja. Men ja. Hej då. Och vi ses i nästa avsnitt och då jag tror jag att det skulle bli ett CS:GO avsnitt. Kanske matchmaking eller något. Om jag skulle ha rätt. Jag tror inte det skulle bli, jag tror inte det kommer bli matchmaking, men jag tror att det skulle kunna bli en DM eller en casual. Får se. Casual. Men hej då. Tumme upp och subscriba. Uppskattas väldigt mycket. Hej då.